Vierte Antigonie, bestämt Teilen A und B so hat Ekvationssystemet x minus ae lika med b, bx plus y lika med a plus 6. Och vi har lösningen där. Så ska vi kolla. Ettan först. Ettan. Så har vi 7 minus a multiplicerat med 2 lika med b. Så har vi 2a, negativ 2a. Vi har minus 7 där. Minus 7 där, så är lika med b minus 7. Så har vi dividerat med negativ 2, dividerat med negativ 2. Så har vi a, värde för a är lika med b minus 7 dividerat med negativ 2. Och då har vi 2 nu då. Är ettan. Bara för tydliga saker och ting. Vi har bx plus y är lika med. Ser ni att a är samma sak som b minus 7 dividerat med negativ 2 plus 6. Och x måste vara 2. Så är 7. Så b multiplicerar med 7 plus 2 är lika med. Om man förenklar den, det blir negativ 0,5b. Och det blir plus 3,5 blir det. Plus 6. Och då har vi b där. Har vi b där också. Så har vi plus 0,5b. Plus 0,5b. Och jag vill inte använda. Jag behöver inte den som minus 2. Minus 2. Det kanske är jättekrångligt just nu. Så ser vi den. Så har vi b. 7 multiplicerar med b. Och 7b plus 0,5b. Så har vi 7,5b. Det här är 0. Ska vi titta de som är kvar här. Det är 7,5 också. Alltså. 6 minus 2 är 4 plus 3,5 är 7,5. Det betyder att b måste vara 1. Så b måste vara 1. Det är klart med den. Sen vi löser här nu då. A måste vara 1. B är 1 minus 7 dividerat med 2. Här är negativ 6 dividerat med 2. Så A måste vara negativ 3. För att få lösningen på den här ekvationssystemet. För att få lösningen på den. X är 7 är lika med, och X är lika med 7 och Y är lika med 2. Det måste vara B är 1 och A är negativ 3. Jag hade fel där. Ska vi titta. Negativ 2 ska det vara där. Negativ 2, negativ 2. Det är positiv 3. Jag ska ta in plus där så att ni alla förstår att det är positiv 3. Så A måste vara positiv 3 och B måste vara 1.